God afton. Här är Apport tisdag. Flera kända personer stod i Säpos register på 60-talet. Det har avslöjats sedan kammarrätten på begäran av tidningen Nordvästra Sydöstran beslutat släppa hemlig stämpeln. Du var förstås föremål för Säpos intresse, Gudrun Schyman. Jag har inte läst hela listan. Var så god. SKPKFML. Nej, jag minns inte. Alltså det var något med K. Kommunist. Ja, nu var det ju så länge sedan. Jag visste ju knappt vad K innebar på den tiden. Tack, Gudrun Schyman. Tack. Du har ju varit justitieminister, Gun Hellsvik. Ska det gå till så här? Absolut inte. En hemlis är en hemlis. Men att Monica Nilsen registrerades som samhällsfarlig, en känd sångerska och socialdemokrat. Det är en fråga om resurser. Vi behöver fler poliser. Med fler poliser kan man registrera fullständigt omusikaliska centerpartister också. Registrering? Ja. Nej. Okej, grabbar. Då kör vi. Ja, ni hörde vad Johan sa. Himla larvigt det här. Ja, precis. Det är så himla larvigt det här. Man måste ju ändå säga att en mätning ger en viss indikation. Var är Alf? Affe, det är dags. Jag måste få insistera på att få vara här inne i båset. Och jag kan lova er, jag skulle inte komma på tanken att fuska. Ja, då kör vi här. Klara. Färdiga. Go. 5,9. 5,9 Södertörre. Det trodde ni inte, va? 5,9 här med. 6,5 faktiskt. Nej, men hör hetan, då kommer det in i alla fall. Nu är jag larvig. Nu tycker jag vi ska ta det samsatt och moget här. Jag får det till 28,4. 37,6. Usch. Åh, fy tusan. Alf, hur går det? 24,7. Va? Vad är det frågan om? Ja, jag bara skojar lite. 4,7 ska det vara. Jag kanske... Nej. Nej, jag vet inte. Jag bäst att sjunga lite. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Ja. Nej, vänta. Den här hade jag på mig igår. Det här är ju lite svårt eftersom jag är expert på just skjortor. Den här tar jag. Vad kul. Kämpemorsomt. Ja, det gäller att vara lite om sig och kring sig när man är expert inom just vissa områden. Nej, vänta lite nu. Inte vissa områden, utan praktiskt taget alla områden. Men gud. Och du, religion också. Hörde du, får jag fråga, varför får folk stora själva när jag ska intervjua dem? Jo, de vet ju att jag kan så oändligt mycket mer än de själva. Därför blir mina intervjuer skarpa, avslöjande och djuplodande. Att du menar som den du gjorde med Björn Borg? Kalsongbjörn? Ja, som ni ser så är jag även expert på tortyr. Någonting som jag lärde mig under min tid hos terrorgrupperna i Mellanöstern. Ja, mycket kan du röra vid. Men vården, skolan och omsorgen, den gör du fan i. Men Göran, var nu inte så förtvivlat barnslig. Det vet ju både du och jag. Det går lika bra att privatisera hela Medivitten. Och så kom det sig att Göran och Karl satt vid stranden och lekte liksom med våra jävla liv, förstår du. Och den ene gav till alla men tog tillbaks med andra handen. Och den andra tog av alla men gav tillbaks. Att veta vem som är djävul och vem som är ängel i ett sånt spel, så det vet inte ens den känsligaste gränsen.